jag är väldigt förtjust. Jag är intresserad av film. Patrick Swayze tycker jag är en fantastisk skådespelare. Han är en gåta på något sätt som man vill lösa, va? Jag har ju vissa vänner och bekanta som vet att jag är väldigt förtjust i Patrick Swayze. Och då kommer de med bilder på honom och andra saker. Och vissa. Jag sitter bort det där. Jag kan få nog av Patrick Swayze alltså. Om det blir för mycket Patrick Swayze. Det ska vara på mina villkor alltså. Det är jag som väljer när jag vill ha lite Patrick Swayze. Andra ska inte komma och köra upp Patrick Swayze under näsan på mig. Utan då... Det är animaliskt. Då får det vara. Det är från kon. Det vill jag inte veta av. Snurra runt, käka loss och bresa! Då bresar hon upp sig. Och då tar jag fram kikaren.